Den amerikanska ekonomin går ju ganska så bra och en av anledningarna till det är såklart de amerikanska konsumenterna som gillar att handla. Dessutom, konsumentförtroendet är på de högsta nivåerna på över 20 år, vilket givetvis båda gott för framtiden. Och det här drivs av ett antal olika faktorer, men en av de viktigaste är att arbetsmarknaden är otroligt stark och vi ser tendenser till ökade löner, vilket givetvis då bidrar till än mer från de amerikanska konsumenterna. Dessutom så har vi vissa förmögenhetseffekter av en ganska lång börsuppgång som också bidrar till att öka konsumentförtroendet. Slutligen, skattereformen, den påverkar lite grann på marginalen men ändå positivt. Och vad betyder det här för aktiemarknaden då? Jo, glada amerikanska konsumenter är ju givetvis bra för försäljningstillväxten och den har visat sig kommit tillbaka ganska så bra hos bolagen under 2017. Och det här är någonting som vi räknar med kommer att fortsätta under 2018. Så glada konsumenter är positiva nyheter för aktiemarknaden.